Hej Rydaholm, Lina här, UV Scout-konsulent. Jag vill bara skicka ett grattis på födelsedagen. För 82 år sedan så startade UV och bara 2 år efter det så startade ni. Så ni har varit med nästan hela tiden. Så, ett litet pang och grattis till er. Fira väl och ha det fint. Hej då!